Du kom i precis rätt tid. Snyggt jobbat, Frank. Du räddade dagen. Du kan stänga av vattnet nu. Frank, vad är det som är fel? Kan du inte stänga av det? Sakta ner, Pickel. Det är bäst att vi hämtar bärgningsbilen Tom innan du får vägen att se ut som en flod. Vänta, vi har ett problem. Franks brandslang vill inte stänga av sig. Kan du komma och laga den? Du kan borsta tänderna senare. Vad ska vi göra först, Tom? Stänga av vattnet? Snyggt jobbat. Ska vi ta med oss Frank tillbaka till verkstaden och ta reda på vad problemet är? Vad tror du att problemet är, Tom? Har du hittat något? Är det en spricka i Franks vattenslang? Kan du laga den? Kan du det? Kanon! Vilken sorts verktyg ska du använda? En svets? Perfekt. Är det något annat Tom kan göra för dig, Frank? Är det det? Vadå? Har du problem med stegen? Kan du kika på det? Jag förstår. Ett av fotstegen saknas. Kan du ordna det, Tom? Vilken ska vi använda? För lång? Är den här lagom stor? Perfekt! Vi provar den! Snyggt jobbat! Är det något annat som vi kan göra för Frank? Lite ny färg? Kanonbra idé! Det är fantastiskt! Är du redo att åka tillbaka och bekämpa bränder nu, Frank? Vänta! Har du en överraskning? Wow, Tom! Vad är det? En speciell utskjutbar stege så att Frank kan nå dubbelt så högt upp. Kanonbra jobbat, Tom! Hej då, Tom. Ha en underbar dag. Tom! Hörru, Tom. Det är dags att vakna. Det är någon som ringer. Wow.
Vad var det, Tom? Åh, tack om Ben har problem. Nu åker vi. Ben, oroa dig inte. Tom är på väg. Han kommer att fixa till dig på nolltid. Ja, Tom. Bara fortsätt köra. Tom, kan du hitta Ben? Titta, där är han. Vi skyndar oss. Hej Ben, hur är det med dig? Vad är det som är fel? Ben säger att hans motor är trasig. Och visst är den det. Vi tar med dig till verkstaden, Ben. Kom igen. Vi har kommit fram till verkstaden nu. Ben, Tom ska kika på dig nu. Jag tror vi börjar med en tvätt. Du ser ut som ny, Ben. Du skiner. Tack vare Tom. Så vad säger du, Tom? Ja, du har rätt. Vi kollar motorn. Den ser ut att vara väldigt skadad. Blir den där bra, Tom? Se, det verkar som att du har den rätta tillgänglig, Tom. Hörde du, Ben? Vi har hittat en ny motor till dig. Perfekt gjort, Tom. Vad hände, Tom? Är det några problem? Den trasiga spegeln. Vi missade nästan den. Men jag antar att det inte blir några problem alls. Tom, jag är säker på att du kan fixa det hur lätt som helst. Har du hittat någonting, Tom? Ja, det tror jag att du har. Ben, du har en ny spegel nu. Visst är det bra? Du ser helt perfekt ut. Hej då, Ben! Tom, vi ses senare. Hej då! Hej, Steve! Vad gör du idag?
Gör du vägen platt så att det är lätt för alla dina vänner att köra på den? Mm-hmm. Det är ju kanon! Bra jobbat, Steve! Mm. Vad är det för ljud? Mm. Är det ambulansen Amber? Mm-hmm. Vi ser vad som står på. Här är Amber. Det verkar som att hon behöver komma till sjukhuset snabbt. Steve jobbar nära sjukhuset. Jag hoppas verkligen att han inte är i vägen. Du, Steve! Mm. Amber är på väg till sjukhuset. Mm. Det är nog bäst att du flyttar dig ur vägen. Mm. Vad är det som är fel, Steve? Mm. Tror du att din cylinder har fastnat? Mm. Ta försök igen. Just det, Steve. Försök så mycket du bara kan. Nej! Ska vi försöka bara en gång till? Mm-hmm. Okej, Steve. Det är bäst att vi ropar på bärgningsbilen Tom på en gång. Tom! Du, Tom! Kom snabbt! Vägvälten Steve behöver din hjälp. Han är precis utanför sjukhuset. Skynda dig! Åh nej! Amber är redan där! Jag är ledsen, Amber. Steve kan inte flytta på sig. Det är något fel med hans cylinder. Kära någon, jag hoppas att Tom kommer hit snabbt. Kom igen, Tom! Oroa dig inte, Steve. Tom är på väg. Här är han. Hej Steve, Tom är här för att hjälpa dig. Mm. Oroa dig inte, Amber. Tom ska flytta undan Steve på nolltid. Mm. Perfekt, Tom. Nu tar vi och flyttar undan Steve så att Amber kan komma fram till sjukhuset. Bra gjort, Tom. Du har räddat dagen. Nu kan Amber köra raka vägen till sjukhuset. Hej då, Amber! Hej! Nu åker vi tillbaka till verkstaden och lagar den där cylindern. Uh-huh. Nu är vi framme, Steve! Vad är problemet, Tom? Det verkar som att Steves cylinder är alldeles utsliten. Har du några reservcylindrar, Tom? Uh-huh. Du får försäkra dig om att du väljer helt rätt. Uh-huh. Du har rätt, Tom. Den är alldeles för liten för Steve. Den där ser ut att passa perfekt. Ska vi prova den? Mm. Bra idé, Tom. Vi måste lyfta upp Steve från marken först. Tror du att den nya cylindern kommer att passa? Bra gjort, Tom. Den här passar perfekt. Uh-huh. Tror du att Steve behöver fixas på något annat sätt, Tom? Du har rätt, Tom. Vi ger Steve en tvätt.
Det är kanonbra, Tom. Steve ser ut som om han vore ny. Vad är det som är fel, Tom? Åh, jag förstår. Steve säger att det ser faktiskt ganska gammalt ut. Har du några på lager? Det där ser så mycket bättre ut. Vi provar det. Du måste öppna dörren först, Tom. Det passar! Bra jobbat, Tom! Är Steve klar för att åka tillbaka till arbetet? Inte? Får vi inte det? Oroa dig inte, Steve. Jag är säker på att det inte är något allvarligt. Ska vi putsa Steves speglar? Bra idé, Tom! Steve kommer att se ut som om han vore ny. Titta så nöjd han är. Jättebra jobbat, Tom. Hej då, Steve. Tack så mycket. Hallå, Rocky. Det här är markkontrollen. Är du redo att åka ut i rymden? Okej, Rocky. Förbered för uppskjutning. 3, 2, 1. Uppskjutning. Vad är det som är fel, Rocky? Kan du inte lyfta? Åh, nej! Oroa dig inte, Rocky. Jag ska få bärgningsbilen Tom att hjälpa dig. Tom? Du, Tom. Raketen Rocky behöver din hjälp. Var han är? Han är på flygplatsen. Vänta. Vi har inte tid att boxera tillbaka Rocky till verkstaden. Du får laga honom på flygplatsen. Ta med dig din verktygslåda. Vad är din verktygslåda? Kanon! Nu kör vi till flygplatsen och hjälper Rocky. Skynda dig, Tom! Där är han! Upp med hakan, Rocky. Vad tror du det är som är problemet? Oh, det låter inte bra. Har du någon idé, Tom? Så du tror att det är problem med Rockys jetmotor? Ska vi kika inuti? Vad är det, Tom? Är Rockys motor igensatt med gammalt bränsle? Jösses, vad ska vi göra? Ska vi åka tillbaka till verkstaden och försöka hitta en ny motor? Jättebra idé, Tom. Nu kör vi.
Nu är vi framme. Vi byter ut den gamla motorn. Bra jobbat. Ska vi prova med den nya motorn? Vi ser om den passar. Perfekt. Är det någonting mer som vi kan hjälpa Rocky med? Rockys bränsletank. Oh, du har rätt Tom. Det verkar som att Rocky inte har så mycket bensin. Jättebra idé. Vi ber tankbilen Tyson om hjälp med att ta med sig mer bensin till Rocky. Tyson, du Tyson. Bärgningsbilen Tom behöver din hjälp. Rocky har inte så mycket bränsle och ska snart skjutas upp i rymden. Kan du komma snabbt? Här är Tyson allihopa. Nu ska vi hitta Rockys tanklock. Där är det. Rocky har fullt med bränsle nu. Hur känns det, Rocky? Härligt. Tack för hjälpen, Tyson. Vi ses snart. Är Rocky redo för att skjutas upp i rymden nu? Jättebra. Rocky, det här är markkontrollen. Förbered för uppskjutning. 3, 2, 1. Uppskjutning. Bra gjort, Tom. Vi ses snart. Hej då, Rocky. Ha det underbart uppe i rymden.